just det. Så här ser den kameran vi har. En asfall. Ja, här är typ pallen. Snurra. Liten. Köket, bordet, fönster, vardagsrummet, extra rum. Va? Här är ni lite nunis när jag ska äta cheeseballs. Cheese. Och så har mamma plockat jävligt mycket blåbär. Kylskapet. Jag älskar kylskapet. Ni vill ha. Toaletten. Och så jävla bäddsoffa. Två våningssängar. Och så går jag upp för trappan. Åh, där är en dubbelsäng. Där är vårt rum. Hej, kan man trilla ner? Hej. Ska vi gå ut här också? Veranda och soffa, bla bla bla. Ska bara se den nerifrån också. Springer vi. Yeah. En gunga. Och så ser den ut. Hejdå.